Den film som du ska se heter Troll. Filmen från Johanna Andersson och Robin Bragg är den bästa person som finns. Okej. Nu. Hej, jag heter Piggis och jag har ingen hjärna. Det är ut för jag har, det är inte ut för jag har inte en hjärna. Titta här. Jag ska hoppa. Se, det är ont inte för jag har ingen hjärna. Här kommer min vän. Hej, jag heter Doi och jag har ingen vänner. Hej, jag har ingen vänner. För jag har ingen vänner. Ska vi bli vänner? Nej, jag får ingen vänner. För jag har inte en hus. Jag bor i en lådan. En lådan, jag älskar lådor. Ska du komma med mig? Ja. Följ med. Tyst mamma. Öppna. Det är en film. Jag ska sova nu. Hjälp mig. Jag kan inte komma ut ur min hus. Jag ska hjälpa. Jag har ingen hjärna. Aj! Ingen hjärna. Ett, två, tre. Jag är fortfarande i min hus. Jag kan inte komma ut. Jag ska hjälpa. Men du kan inte, för du har ingen hjärna. Och jag har så många vänner i världen. Så du får inte. Okej, tack. Jag ska hjälpa, ja, liksom, jag är den bästa i världen, okej? Självklart, det var för lätt. Kom igen. Men jag kan inte hjälpa, för jag har ingen hjärna. Kom igen, få vänner, snälla. Okej, följ med. Kom igen ut. Du sover för hela tiden. Vad heter du? Robin? Tack tjejer. Jag är bara en snubbe med inga vänner. Jag behöver vänner och en tjej. Samma, men nej, inte en tjej, en pojk. Ja. Okej, följ med till mina vad heter det? Brännplats. Vad heter det? Just. Följ med till min eld. Jag har många tomtar där och en björn som sover hela tiden. Oh my god, jag tycker om den plats så mycket. Ska jag sova med björn? Det funkar bra. Kom igen, tomtar. Hon sover. De går inte. Förlåt. De är fast.